allesammans och välkomna till en ny öppnings-advents-kalendrings-videoing. Det här är Coco Pandas adventskalender 2024. Och jag vill säga att det här måste vara den tyngsta adventskalendern hittills. Jag vet inte om det är någonting bra eller om det är någonting dåligt, men oavsett så är jag orimligt taggad. Borde jag flytta upp min lilla lampa lite? Blev det bättre? Blev det sämre? Vem vet? Idag ska jag öppna den här, jag har fått den här utav Coco Panda. Och jag ska med glädje säga att jag har fått en till. Och en annan till att den står här är för att den var så jävla tung, så när jag väl hade fått ner den hit så jag bara Och det betyder att en av er får chansen att vinna en Coco Panda adventskalender. Jag hoppas att den är bra. Den här säljs exklusivt på Coco Panda givetvis. Och ni kan vinna den här genom att kika ner i min beskrivning, och man tävlar väldigt enkelt i kommentarsfältet. Är ni med? Bra, nu hoppar vi in i den här videon hörni. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag gör jättemycket adventskalenderöppningar så här års, men resten utav året så jag gör massor av sminkvideor, och jag vloggar, och vi har det trevligt, och vi livear, och vi pratar smink och skönhet tillsammans. Nu ska vi se här om jag kan få av den här. Okej, den är så gullig, men jag kan alltså verkligen inte släppa hur tung den här är. Oh my god, det är en liten spegel i här uppe, det är väldigt rosa, väldigt kokopandigt. Och så är det då jättestora luckor den här. Okej, jag har riktigt höga förväntningar nu. Jag har som sagt fått den här från Coco Panda. Jag hade helt missat att den har släppts. När ni ser den här videon, den finns redan att köpa. Jag lämnar givetvis en reklamlänk nere i min beskrivning, så att det inte blir någon förvirring av vilken det är. Men nu slutar vi tjata hörni. Sluta tjata. Öppna. Lucka nummer ett i Coco Pandas adventskalender 2024. Och jag behöver ett verktyg. Och jag vill också bara säga att jag har öppnat Coco Pandas tidigare. Och den har aldrig varit så här värdelös. Faktiskt riktigt bra ibland och så. Så jag är taggad att se hur den kommer att vara. Låt oss öppna lucka nummer ett i Coco Pandas adventskalender. Oh my goodness! Först ut så har vi fått Wow Brows serum. Det här är ju brun- och fransserumet som Lisa Borg är före detta Ankarman. Är ambassadör för och också, tror jag, delägare. Jag vet inte. Men oavsett så är hon i alla fall ambassadör. Och det här är ett brun- och fransserum. Jag använder X/Sensitive och älskar X/Sensitive. Jag skulle säga att Wow Brow är lika bra, men jag gillar inte förpackningen lika mycket, och därför blir applikationen sämre på grund av att jag inte gillar applikatorer lika mycket, och har därför valt att inte använda den här mer. Nu är jag jättenöjd med X/Sensitive, så jag tror inte att jag kommer hoppa över den här, men jag tror att jag sparar den i min låda ett litet tag, för att det här är så jävla bra. Älskar både på fransar och ögonbryn. Fransar och ögonbryn. På fransar och ögonbryn. Skitkul! Fullstorlek i första lådan. Coco Panda visar verkligen vad skåpet ska stå. Låt oss hoppas att det fortsätter i den här ordningen. I nästa så har vi en fullstorlek från Isadora, och det är deras The Glow Stick. Jag har sagt det förut, jag säger det igen. Varför har inte Isadora en egen adventskalender? Det är för mig det sjukaste beslutet Isadora tagit i hela sitt liv. Men jag blir alltid så glad när Isadoras produkter är i kalendrarna. De har jättetrevliga stick, och de här är jättefina. Vi har fått den här i Sparkling Beige som är typ en champagne skimmer. Highlighter stick, jättefint. Även den i fullstorlek. Vilket är, jag är jätteglad. Två luckor, två fullstorlekar som jag absolut redan älskar. Lucka nummer tre. I lucka nummer tre så tror jag också att vi har en fullstorlek. Oh, från Haro Haro. Jag vet aldrig hur man säger. De ligger i ordning. Jag älskar det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det slog mig nu. Jag älskar det, det gör mig jätteglad, orimligt glad faktiskt. Det här är i alla fall från Haro Haro Wonder. Det är ett K-beauty-märke. Alltså, stör den här ju jättemycket. När vi har öppnat översta luckan, så jag vet inte hur jag ska ställa den för att den inte ska blända er. Eller så, mina lampor. Men jag ska stänga den här när vi är klara med de här lagarna. Men det här är i alla fall ett K-beauty märke som är otroligt populärt. Allt jag har testat har jag tyckt om. Och det här är deras Black Rice Bakuchiol Eye Cream. Och den ska då hjälpa till mot fina linjer, mörka ringar och så. Bakuchiol är väl ett, vad ska man kalla, retinol alternativ. Det är också så här och här och marknadsför sig. Men det är alltså helt enkelt en produkt som har liknande vad ska man säga, verkningseffekter som retinol, utan någon, utan några bieffekter. Jättekul produkt i alla fall. Tre fullstorlekar av tre möjliga. Kom igen nu Coco Panda, visa vad skåpet ska stå.
Vi har en till fullstorlek. Det här är, det här är från L'Oreal Professional. Och det här är en produkt som jag har varit sugen på att testa innan. För att en av mina tidigare frisörer använder den här, eller liksom serien. Men det här är alltså Metal DX. Och det här är helt enkelt en produkt som inte bara reparerar eller hjälper till att håret inte går sönder. Utan det gör också att färgen ser mycket mer så här poppig ut. För att man tar bort typ, vad ska man säga, det här lagret på, jag vet inte fan hur man ska förklara det. Men det ska alltså ge, det står så här. Its rich texture is instantly absorbed by the hair fiber without weighing it down. Hair is nourished, strengthened och plumped. Color is intense och shinier. High heat protection. Så det här är också ett värmeskydd då. Sjukt roligt, den här ska jag också behålla 100%. Här har vi en skitstor lucka. Lucka nummer 5. I den skitstora luckan så är det från Milkshake, som är också ett salongshårvårdsmärke. Deras Incredible Milk med 12 stycken olika effekter. Och det här är alltså en leave-in treatment for all hair types med sojaprotein. Den ska alltså reparera håret, friskkontrollera så att du inte får frissa, alltså. Se till att du inte får split ends, heat protection, värmeskydd alltså. Gör att din hårstyling håller längre. Detanglar håret, ger mycket shine, ger volym och body till håret. Lättare att styla, skyddar din hårfärg och skyddar från solen, UV rays, och smoothens the cuticle. Åh jävlar i helvetet vad den luktade gott. Okej, jag vet att alla produkterna från Milkshake luktar skitgott, jag har testat ganska lite faktiskt. Jättespännande, leave-in produkt, okej. Låt oss fortsätta med lucka nummer 6. Det går bra det här, det går riktigt jävla bra. 5 luckor, 5 fullstorlekar. 2 sheetmaskar i ett. I love you Coco Panda. Jag kan säga nu att jag är mäkta imponerad utav den här adventskalendern hittills. Jag måste gå in och kolla nu. Jag skulle ju då beställa den här när Coco Panda sa precis att åh, vi kan skicka den till dig. Så jag kommer inte ihåg nu bara för det vad den här kostar. Och jag vet att jag inte säger priset på alla. Men jag känner att jag behöver kolla själv för att kunna detail myself. Den har kostat 2499 kronor. All sån information står för övrigt alltid under i länkarna under min video. Om ni är sugna. Men här är det i alla fall 2 stycken sheetmaskar. Och det är från ett av mina favoritmärken. Det är Dr. Circle. Det är ett K-beauty-märke som är helt fantastiskt. Vi har Hydral Reduce som är fukt. Och sen har vi Propolis som är antioxidanter och glow. De här är båda helt otroliga. Eller ska du få 2 sheetmaskar i ett. Det känns verkligen då som att det blir en värd lucka, helt enkelt. Okej, jag tar upp nummer 7. Så den här kalendern börjar så bra. Okej, i lucka nummer 7 så har vi ifrån Torriden. Är det ett norskt märke? Jag måste bara titta. Eller är det ett K-beauty? Men är det inte något med Norge? Nej, det är kanske inte det. Jag kanske hittar på helt. Men det är i alla fall ett K-beauty-märke. Och man säger säkert lite så, men det är en lip essence. Vad fan är en lippessens? Är det K-beauty för läppbalsam eller? Det är det. Det här är ett läppbalsam. Fullstorlek läppbalsam made in Korea. I like it a lot. Ceramider. 5G multi-ceramider. Moisturizing barrier for your lips. Läppbalsam, fullstorlek. Älskar. Den här kalendern är sjukt trevlig hittills. En personlig favorit hittills faktiskt. Vi ska se om det håller i sig. Lucka nummer 8. En enkel 8. Ifrån Glöd. Som är ett norskt märke. Det är från en influencer. Eller vad ska man säga. Profil som heter Sofie Elise. Jag vet inte hur man säger det. Hon har startat ett märke som heter Glöd. Och det här är en fullstorlek. Och det är deras Hydrating Self Tan Mist. Jag vet att Glöd har en egen adventskalender också. Om inte jag missminner mig, eller? Ah, nej, jag kanske ljuger. Skitsamma. Jag har testat en del från märket. De har en parfym som jag är besatt av, som inte längre finns, tror jag. Undrar hur gott den här luktar. Men det här är en fullstorlek, jävligt snygg flaska, måste jag säga. Fullstorlek tanning water. I like that a lot. Jag är ju inte världens brun utan solare, men jag uppskattar verkligen nya produkter och så fullstorlek såklart. Okej, lucka nummer 9. 9, här är 2 produkter från Björn Axén tror jag.
Oh my goodness, vad de spoilar oss. Det här är två stycken travel size ifjön av Björn Axén. Och det är deras volume mousse, medium hold och deras megafix hairspray. Nu kan jag stänga den där så att den blir lite mindre. Båda är 80 millare, så definitivt travel size, inte teststorlekar. De här kommer hålla i länge. Det här måste vara några av deras mest använda produkter. Björn Axén är ju ett märke som jag ständigt vill testa mer av. Och så blir det inte riktigt så. Jag vet inte riktigt varför det inte riktigt blir så. Men det har inte blivit det i alla fall. Men jag vill gärna ständigt testa mer. Och jag fick utav Björn Axén deras nya så här värmeborste, eller vad man ska säga, i somras, så den har jag använt jättemycket. Jag tror inte ni har fått någon content med den, men jag har använt jättemycket, så jag ska definitivt testa de här med den. Vi ska se här då om jag bara ska dra ut den här. Är det tanken eller? Var vi på 10 eller? Var det där 9? Det kan det nog ha varit. Då börjar vi på 10 här. Alltså vet, jag har ett problem med min axel och den har blivit lite värre på senaste. Jag tror att det är för att det är mycket sånt här, ni vet, och så. Och jag har lite svårt, jag tror att jag sätter den här. Jag har tyvärr lite svårt att höja min axel lite, så jag får ta det lite försiktigt. Lucka nummer 10, snälla, snälla, fortsätt så här bra. Det är två grejer här i också! What? Det är från Urban Glow. Vi har fått två fullstorlekar i en! Vi har fått deras Translucent Loose Powder, Ready Set Glow. Nej, Ready Set Go. Och sen har vi fått deras Primer Soothing Mist. Och det här är alltså en setting spray. Primer och setting spray för skin smoothie. Okej, okay. Gud vad roligt. Alltså verkligen. Urban Glow är ju också ett norskt märke. Coco Panda är ju väldigt väldigt stort i Norge, så jag är inte chockad över att det är de norska märkena som dyker in i den här liksom. Men jätteroligt. Och ett transparent powder. Det här hade kunnat vara två olika luckor, så jag är extra glad över att de här är i samma lucka. Shit vad roligt alltså. Lucka nummer 11. Och i lucka nummer 11 så har vi en till fullstorlek, alltså wow! Coco Panda, absolut att 2500 kronor är jättemycket pengar. Men hittills så är jag sjukt nöjd. Det här är från K-beauty-märket Claire's, det är deras Freshly Juiced Vitamin Charging Serum. Och det här är ett sånt här antioxidantserum som bara, jag orkar inte dra bort plasten. Som bara, du vet, ger lyster till huden, jämnar ut hudtonen, jobbar på hyperpigmenteringar, hjälper med skintexturen, en sån här riktig cocktail. Även det här är fullstorlek, och jag vet att många av er älskar, precis som jag, nattmasken, eller man ska säga, i den här. Det är den här som ser så jelly ut, ni vet. Otrolig liten produkt. Och nej, det går som min lilla pincett, tänkte jag säga, min lilla spateluring. Lucka nummer 12. Två produkter till. Va? Okej, det här gör mig så glad. Det här är en OPI-lucka och det här är OPI's Nail och Cuticle Oil och ett rött läppstift. Nej, helvete heller. Använd inte nagellack på läpparna. Det här är ett nagellack for your nails. Jättefin röd färg, färgen heter Big Apple Red. Och vilken av de här som helst hade varit jättefin i en lucka. Och vi fick båda i en lucka. Det gör mig så jävla glad, hörni. Det här är en exemplarisk adventskalender. ASMR. Oh, den här kommer många utav er att tycka om. Om ni följer influencers som håller på mycket med hår, så har ni garanterat sett den här. Det här är från Redken, som är otroligt populärt, deras Acidic Bonding Concentrate. Det här är alltså deras variant, du vet, så på Olaplex K18 och sånt, om inte jag missminner mig. Det här är alltså en sån här, precis som milkshake-produkten, den så allt i ett, det ska bara rädda ditt hår. Och jag har hört sjukt mycket bra grejer om den här. Det är leave-in-treatment som du då applicerar efter att du har tvättat håret. Oh. Luktar jättegott, inte lika starkt som milkshaken. Den där tror jag jättemånga kommer tycka om. Åh nej, hej då Redken, så mycket tycker jag om dig tydligen. Bye, I smell you on the floor later. Lucka nummer 14! Styling från IGK, så vi fått deras No Limit Dry Volume och Thickening Spray. Det är alltså en volym och tjockhetsspray, så att man får mer volym och liksom textur i håret. Nej, inte nödvändigtvis textur förresten, mer fyllighet till håret.
We're not angry about that, om jag får säga så själv. Kul med stylingprodukt också. Ganska mycket hår, men än så länge har det kittlat. Alltså vi har pratat om det andra kalendrar i år, att det är ganska mycket hår i blandkalendrarna i år. Och det kittlar inte alltid mig, men alla de här hårgrejerna, Björn Axén, det här Metal DX, Milkshake, IGK, rätt roliga märken tycker jag, som jag personligen inte känner är övertjatade. Så, men jag vet inte, ni kanske känner såhär, ah, han har ganska mycket hårvård, men jag tycker hittills att det är jävligt roliga hårvårdsprodukter. Lucka nummer 15, där har vi en fullstorlek mascara, ifrån ingenting mindre än Isadora. Alltså Isadora måste göra en egen adventskalender, soon alltså. Det här är deras high impact, length och lift. De har ju flera stycken varianter av mascaror i de här 10 seconds, 15 seconds, och den lila är min favorit, men den här rosa, så himla trevlig, och den ska då ge väldigt mycket böj och längd, vilket jag älskar. Vi hoppar vidare till 16. Vad tror ni? Okej. Suntik, vi har solskydd. Det här är från Suntik, deras I'm Vegan Sun Serum. Det här är ju också en sån här ultra dumper duper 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 virala produkt liksom. Det här är ett serum. Nej. Det här är ett solskydd som är jätte tunt, nästan lite vattnigt i konsistensen. Otroligt populärt och har vunnit flera stycken solskydds, vad heter det? Solskyddsvinster, alltså typ så här, ni vet, i beauty grejer typ. Det står att det är quick absorption, vegan, non-greasy, lightweight och deep hydration. Har inte testat den. Jag har testat många saker från Suntik, men inte just den här. Väldigt, väldigt rolig. Okej, vi är på sista lagret där. Och jag måste säga att hittills så är jag väldigt imponerad. Alltså väldigt, och jag vet inte, alltså det är ingen shade mot Coco Panda alls, men jag hade inte jättehöga förväntningar. Jag tänkte det blir nog en kalender som alla andra liksom, men hittills så har den imponerat på mig kraftigt, och nu behöver jag lite vätska i strupen. Annars kommer det här inte gå för sig. Okej, nu kör vi. Lucka nummer 17. Etta, sjua. What is it? Elizabeth Arden, vi har fått the original 8-hour cream. Och det här är ju en dunderfavvis. Det här är inte en fullstorlek, en utav få eller enda hittills. Men det här är en 30 millare. Den här kommer i 50 mil original, tror jag. Men den här kommer liksom räcka er till fucking forever. Det här är en sån här multifunktionprodukt som du kan använda på läpparna, på småsår, på kinderna, i din foundation, på din foundation, under din foundation. Torra hälar, torra nagelband, handkräm, you name. Alltså det här är en så jävla multiprodukt. Och har du aldrig testat Elizabeth Ardens 8 timmars kräm? Where have you been, girl? You gonna need that. Cause you pasty. And you cracking. Okej, okay, let's go. 8, 1, nej nej, 1, 8. Vi har ifrån Art Deco, som jag också älskar. Art Deco's High Performance Eyeshadow Stylo i 49. Det här är typ en liten blålila nyans med skimmer i sig. Ögonskugga som du lägger över hela locket. Otrolig formula. Om du är en sån här one step, one go, så kommer du älska den här formulan. Du bara tjung iväg genom dörren. Sjukt trevlig. Också en full storlek. Och Art Deco är så jävla underskattat. Alltså har du inte testat något från Art Deco, så borde du definitivt det. Lucka nummer 19. Ifrån Glöd då, det här märket som jag pratade om tidigare då, från Sofie Lis, den norske damen, så har vi fått en refreshing body mist i Berry Fresh. Åh, Berry Fresh indeed, motherfucker. Okej, den här luktar så jävla gott. Jag har ingen parfym på mig idag. Nu har jag garanterat det. Åh, luktar asfräscht. Verkligen det, men också berry. Snacka om berry fresh. Okej, älskar. Den kommer ju såklart få stanna hos mig, som ni märker när jag sprutar den över hela mig och hela kalendern. Åh, jävlar vad gott det luktar här inne nu.
Okej, lucka nummer 20. Lucka nummer 20. Ifrån By Nor. Är det inte ett svenskt märke? Jag tror i alla fall skandinaviskt, men jag tror svenskt. By Nor har i alla fall fått deras 2-in-1 Quick Dry Heat Protection Spray. Ytterligare en hårvårdsprodukt, men en som sticker ut lite från, produced in Sweden, så jag tror att det är Sweden så att säga. Roligt med ett värmeskydd, det är något som alla borde använda. Som sagt, det är ganska mycket hårvårdsprodukter, men det är väldigt mycket olika typer av hårvårdsprodukter. Så jag gillar ändå det. Det kittlar lite, jag har inte testat så mycket från By Nor faktiskt. Nu har vi en stor lucka på 21. Kom igen, vad är du då? Oh nej. Ni var så nära att klara er helt utan utfyllnader, hörni. Här är ett litet hårband. Alltså, en utfyllnad, kanske till och med två. Inte hela världen, speciellt inte när vi har fått en del luckor som är två fullstorleksprodukter. Vi har fått två saker från Björn Axén, två sheetmask, du vet, två nagelprodukter. Alltså då kan jag förlåta lite mer. Det här var dock ett jättegulligt hårband som jag faktiskt skulle kunna tänka mig använda. Så, jag är inte arg på det faktiskt, det får man ge dem. Lucka nummer 22, en dubbel två. Jag ska starta lotteri. Dermalogica. Wow, sipausi. Ifrån Dermalogica så har vi fått deras bestselling cleanser. Och det är faktiskt en av världens bestselling cleansers. Det är deras special cleansing gel. Och det här är en gelformula som löddrar på huden med hjälp av vatten. Trevlig. Använder, har använt. Jag är bara lite väl torr, men trevlig. Nonetheless. En liten travel size luring. Större storlek på Dermalogica än vad vi brukar få, kan jag säga. Lucka nummer 23. Cheek och lip tint ifrån, fan heter märket då? Nathalie by Anniken E. Jörgensen. Undrar om det är Norway as well. I think so. Som sagt, Coco Panda är ju fett stort. Är Coco Panda från Norge kanske till och med? Men det är fett stort i Norge i alla fall. Oj, vilken jävla vinterkik och liptint alltså. Skitfin, den där ska vi testa ska jag säga. Jätte jättefin. Nu ber vi till adventskalendergudarna, aka mig själv, att lucka nummer 24 är den bästa. Det har varit en sjukt bra kalender hittills. Så jag hoppas att lucka nummer 24 är lika bra. Kom igen nu då. Det är tungt i alla fall. Ifrån Cosrx K-Beauty så har vi fått deras 6 Peptide Skin Booster. Och det här är typ lite motsvarande antingen ansiktsvatten eller Essence-steget. Jag skulle nog säga Essence-steget. Det här är en med, alltså det är en, ja men det är en booster, men ett serum. Det här är inte riktigt ett serum, det är inte riktigt en Essence, men jag skulle lägga den där någonstans emellan. Eller istället för. Och det här är en peptidpackad produkt som har blivit så nice. Ni ser att den här är ju liksom 150 ml stor, så ni kan ta lite mer än ett serum, och den är ganska vattnig. Men den ska alltså jobba med hudtonen, återfukta, firma och smootha huden så att den ser liksom photoshoppad ut. Jobba mot både porer och alltså förstorade porer och oljeproduktion, och hjälpa till med skintextur. Så roliga produkter från Cosrx. Cosrx är ett märke som jag verkligen tycker mycket om, och det är alltid kul att de släpper så här bra produkter tycker jag. Och där hörni, har vi öppnat Coco Pandas adventskalender 2024, och wow! Wow! Den här, efter att den här videon går upp nu så kommer den sälja slut i ett kick. Det här är en så himla trevlig kalender. Det är definitivt en del hårprodukter, så man måste gilla det. Men personligen så tycker jag att alla hårprodukter, jag är typ sugen på att behålla alla. Jag är mest sugen på den där L'Oreal Metal 20. Sjukt trevligt med Urban Glow sminket, Art Deco, Isadora, Body Misten ifrån Glöd, otrolig. Roligt med dubbelluckor på flera. Absolut en dyr prislapp, men en jättefin kalender. Inte jättejulig, men väldigt kokopandig. Jättefin. Och jättefint innehåll. Mer eller mindre bara fullstorlekar. En enda utfyllningslucka som inte är en utfyllningslucka, eftersom den andra luckan var dubbelluckor. Så jag säger, den här kalendern får plus, plus, plus. Topp. Så, alltså priset är absolut högt, men jag tycker att det här är en riktigt, riktigt trevlig kalender. Och
Ja, jag gillar den verkligen. Den är länkad nedanför om ni är sugna på att handla en. Och om ni inte vill handla en men ändå ha en, så kan ni också tävla om ditt eget exemplar. Här nere under videon så står det i beskrivningen exakt hur ni tävlar. Och ni tävlar bara i kommentarsfältet. Eran kalender står här borta och jag hoppas att den kommer hem till ett jättefint hem. Och det här var verkligen en jättefin kalender. Tack så mycket för att ni kikade idag. Så hörs vi igen i min nästa video. Okej, bra. Hejdå!